det är Ikar här igen och välkommen till avsnitt 4 blir det väl av ja. Minecraft online Feederbeast Christmas Minecraft Christmas. How you do a nuclear at home? This episode we're gonna talk about nuclear reactors. No. Yay! Nej, målet tänker göra en nuclear reactor. Dun. Fast jag skiter i säkerheten. Därför jag ska bygga en under det Rickards hus för att jag tänker ta den under mitt hus. Och så får jag se, och så tänker jag inte hantera den något. Och så får jag ha på den 24 timmar om dygnet. Och kommer det flera så försvinner hela huset. Nej. Okay. Alltså du vet inte hur kraftfullt. Om någon vet hur man gör kraftfulla nuclear reactors är om man får en. Nej, det kommer ta henne. Oh my god! Annars sätter jag den över och reser så springer den. Så nu kan vi köra de här enginesarna 24-7. Utan att behöva oroa sig över att de sprängs. Eller, men tänk hål. Ja, men det fixar vi. För att ifall när de inte kan outputta energi eller inte är igång, då bränner de inget kol. Så de är smarta. Jaha. Fan, vilken koppar du har. Jag behöver koppar! Jimmy, jag har koppar! Nej. Du jag behöver koppar, annars ska jag inte göra mina du, annars kör jag koppar-cable. Alltså, du fattar inte. Nej, men varför, om du inte får koppar, varför använder du koppar-cable som du behöver koppar för? Okej, kolla här. Alltså, jag hoppar över, och så skadas jag. Nej, för jag... Alltså, du springer över, ser man. Eller, jag hoppar över. Jo, men sist var det så, jag hoppade över, och så blev jag skadad när jag var här. Aj, vad händer? Aj! Jag får det lava under! Man kan dö av det! Hey, why you check me? Men, yeah. Man måste ha lava under eller någonting. Man kan ha eld. Ja, men lava är lättast. För det, jag orkar inte skaffa nedre. Alltså bara, slöja bort lite så dör jag. Förstår du det? Och här nere, och förresten jag har inte visat det här. Det här är, seriöst. Det här är storage roomet och sängar. Och det här är liksom... Så här har vi red power, tools, vapen, armor, forestry, industrial craft, blocks, sidecraft, mat, osorterat, man kan kasta saker, man kan buildcraft, farmsaker, sten, dust, ores, metaller och trä. Man kan kasta en hel sten på en liten steg och hålla den uppe. Jag vet. Och här är ändå en källare, och här kommer all sorting att hända, med sorting machines och allt sånt kul. Fint, vadå sorting machines? Ja. Jag kommer använda nukleära reaktorer. Det känns som att djur har mer liv än själva Minecraft-gubben. Djur? Vad de? Ja, men typ får och grisar. Får och grisar. Och ifall ni inte känner igen denna person som pratar. Som pratade precis. Han är... Det är då Edwin. Hur gör man Nitor? Hur gör man Nitor? Nitor, det måste du researcha. Thorncraft. Det är kul, som de där eldsakerna som vi håller på att bränna ut. Jag vet, det är det jag säger. Stormcraft är askul när man väl kan det. Jag gillar... Seriöst, alla som inte känner mig, jag gillar eld. Ja. Och ta livet av folk. Han gillar att ta livet av folk. Det såg jag för 3 avsnitt sen. Jag fattar inte på mening. Eller? Hallå, vad är din turtle? Jag vill gå ner och mina. Jag har honom, tror jag. Nej, det har jag inte. Nej, men har någon hål någonstans? För jag vill gå ner och mina. För då typ, det är en varenda hål. Oh. Jag är utel. Jag tror jag... Nej, jag var på väg! Jo, vad håller ni på med? Hur gick det till, Theo? Nej, men just det. Okej, jag har faktiskt ingen aning om vad min turtle är, men du får ändå inte låna honom. Nej, men... Hallå, kan någon tepa mig till mitt hus? För jag kan inte gå 400 block. Du kan, men... Kolla, jag hittar massor av saker i vatten. Nej, jag har inte tillräckligt mat. Det är säkert Theo som har... Det var säkert där Theo drunknade. Nej, det var i en stor... jag drunknade i en stor oljepall. Jag har en iron sword, och så har jag... Men kan du inte tepa mig så att... Därför jag har inte tillräckligt mat. Jag har bara en carrot kvar. Men ta lite mat av oss då. Nej men jag är 500 block från dig nu. Okej, men då kan du lika gärna gå hem. Okej, jag kan ge dig koordinaterna så kan du skriva. Jag orkar inte ta fram
dina kort. Åh, här är koppar, jag kan hacka det. Du skrev, nej just det, du läste. Jag kan inte ta fram dina koordinater egentligen. Minus 585, 64, 12, 1. TP, Olle, minus 585, 64, 12, 1. Nej, nej, jag skulle lägga koppar! Nej! Så, där fick du för att jag var tvungen att TP dig. Koppar. Så jag bara gör en ny shovel. Jag måste alltså träffa här. Okej, ni kan inte vara med. Jag ber om ursäkt för all bakgrundsmusik. Men vad ska vi göra i detta avsnittet? Jag hade tänkt att bara leka runt typ. Men det här blir ju random. Mina! Kanske typ leta efter min turtle, för han har försvunnit av en mystisk anledning. Okej, kan du tippa mig tillbaka till dig nu? Jag är inte... Du får lära dig att gå! Jamen! Vänta. Tack! Kan du också tippa mig till dig? God, jag tänker inte använda mer! Jag tänker inte använda mer TP efter det här! Men God! Var det här en gövde senast? Oh my god! Ja, koppar! Koppar? Koppar? Men jag får söka ner igenom här, den måste fysa. Okej, vi ska... Jag kommer ju dö om jag hoppar ner. Ja, men jag sa inte att du skulle hoppa ner där. Jag måste hitta min... turtle! Alltså, jag hittar ni den? Hej tomaten! Vill jag se att jag med dig? Nej, men nej! Nej, men nej! Men du där är det. Det var inte jag, eller jag lovar. Allvarligt, det var inte jag. Okej. Lovar, det var inte jag. Jag lovar. Molle, kan du vara tyst i en sekund? Men det var inte jag, allvarligt. Kan du vara tyst i en minut? Tack. Hjälp, jag är fast här! Jag är fast i ett hål! Hjälp mig! Jag kan inte komma ut! Hjälp! Jag känner att jag använder mer och mer commandet TP. Hjälp! Hjälp mig! Hjälp! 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 Okay. Hjälp! Hjälp! Ja. Hjälp! Jag är ubi! Nej! Jag kommer. Jag vill hjälpa mig. Men var är min turtle? Det är oschysst då. Nu sitter jag fast i ett hål. Försvunningen av Rias turtle. Sa du? Försvunningen av Rias turtle. Vänta, ligger den i min personal safe kanske? Ja, alltså bara OP kan öppna den. Jag vet, det var fel. Oj, vad är det här? Var är min jäkla turtle? Kolla, det är solpaneler där. Va? Jag satte den aldrig på grävning någonstans. Ska vi sova? Alltså, ni måste fixa en till säng åt mig. Men du ska inte vara här. Nej, jag vet. Du har ett grej. Men jag är här. Men alltså, vi ska gå och mina, kom igen. Vi går till den awesome minen. Eller efter vi har sovit. Jag vill hitta en turtle. Den är... Alltså jag bejagar av en creeper. Bara mystisk. Vi säger att jag bejagar av en creeper. Den är bara mystisk. Men läskig, alltså så ska vi andra vettiga människor sova. Varför har jag sovit, kungmans? Åh nej! Hej, det känns ju. Du får inte spränga, du får inte spränga någon creeper hos oss. Det är seriöst. Mot lagen. Ja, creeper. Kolla. Nej, det är spindeln! Det är att sov! Alla läftar som inte sover! Big zombie! Hej, monster! Är här nu? Oh my god! Alltså, vem är det som dödar den nu? Hjälp mig, jag är fast i ett hål! Vem var som fick Skype-meddelande? Jag. Fuck! Hjälp! Aj! Aj! Nej! Åh, jag spånade upp fel ställe. Han har på sig alla våra grejer. Han har på sig din Trackmans goggles.
Här jävlar. Nej, det var jag som fick meddelande från någon. Sepa mig, sepa! Men alltså, jag håller på... Okej, Longfall Boots, den är min. Sepa du. Okej, den är inte min, den är inte min. Sepa bara! Den är inte min, den är inte min, det är inte mitt. Det är inte mitt. Men, TP... Seriöst. Jag blir trött, jag är trött på TP. Hela tiden alla ber om TP. Jag har inte någon TP på mig. Jag är fast TP, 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 TP. Jag är trött på det. Men skriv bara spån. Men man kan inte skriva spån, Theo. Jaha. Ja, men då det är plugin. Det är plugin. Hjälp! Hjälp! Alltså, jag hade mer saker än det här på mig. Min canvas bag som Molle har. Min mining. Nej, du har min iron. Nej, vet jag faktiskt. Min är avskadad. Electric jet. Tack. Och min köttfett. Tack. Har du min köttfett? Treat. Jag hade mer på mig än det här. Jag hade en shovel på mig. En emerald shovel, någon som hörde på sig. Emerald. Jag vill säga green sapphire. Ja, jag sa samma. Ja, det hade också. Men hallå, vem har tagit min canvasback? Jag Theo! Theo har min jetpack! Theo, seriöst. Oj, sorry. Och, Theo! Ja! Skicka han! Falling from the sky! Theo, seriöst. Åh, oh, Theo! Det går så livet av mig! Nå, snälla! Yeah! Powern på det för tisdagen. Men Theo, seriöst. Jag hade en pickaxe på mig också. Ja, jag har en röd skittröt en pickaxe. Jag hade en... Ja, det är den. Men det kan jag på min chestplate. Nej, det här är min chestplate. Theo, seriöst. Jag kom ut! Jag kom ut! Ligger det? Jag höll på att ta ut det. Jag kom ut! Hallå, vem har min jetpack? Men du har ju din jetpack på dig. Ja, jag hade också min jetpack. Jag hade en jetpack på mig. Men alltså, seriöst? Hitta min canvasbag! Hitta min canvasbaggen! Vart är alla ni? Jag känner mig så ensam här borta. Men var är du? Jag är här vid spån. Nej, mitt svärd! Aj! Mitt svärd! Mitt e-svärd! Theo! Låda! Så, det här verkar vara ett bra tillfälle. Theo har fått damp. Avsnittet är Theo har fått damp. Tack för att ni tittat. Hoppas vi ses nästa gång. Bye bye!